någonting som alla är rörande överens om. Det är varenda parti säger samma sak och det tycker jag är lite konstigt. Och det är att vi måste alla, vi måste öka BNP, vi måste jobba mer, vi måste få in mer pengar. Samtidigt så lever man i en värld som håller på att gå, kväva sig själv för att det finns så jävla mycket prylar. Vet ni till exempel att det finns glass med stiltonostsmak? Eller alkoholfri vodka? Eller den här gången, alltså vem är det som går in på Ica och så tittar de på sig och så hittar man Kalles randiga kaviar med smak av lutfisk och wc-anka och så tänker man äntligen som jag har väntat på det här. Men det räcker liksom inte, vi behövs ännu mer konstiga saker och någon måste ju köpa dem. Och vem fan är det? Jag vet inte, men jag måste ju hylla dessa människor. Alla ni som köper tidningen Transsexual Horse Lovers. Alla som köper CD-boxen med allting som Thomas Ledin gjorde på 1980-talet. Komplett. Ni som köper en fransjacka med särskilda fickor för torrfoder till eran pudel. Vad vore världen utan er? Jag ser 10 människor som går in i ett och samma hus. Och var och en har mindre utstrålning än mörkrumsljus. Och alla ska de slösa bort ett helt kvartal ihop. Med 9 andra stolpskott i något korkat mediascoop. Där själva pointen är ett stort offentligt ingenting. Och själva ingentinget i sig då blir någon slags happening. Vem kastar solidariskt bort sitt liv och tittar på? Jo, de jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Säg mig, vem som anser att Carl Bildt har någon slags sexofil? Någon? Ni vet att han blev framröstad som Sveriges 4:e sexigaste man för några år sedan. Strax efter Loket. Ja, det är sant. Säg mig vem som har Riverdance som ringsignal till sin mobil. Jag undrar vem som köper sina färdighackad djupfryst lök. Och vem som ser te med kaffesmak och genast tänker köp! Och vem som dricker läskedryck som har salt lager i smak. Och vem som köar för att få komma in på Dr. Albans tak. Det måste ju finnas massa människor som vill ha det så. Som jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Om jag får ägna mig en liten stund åt statistik. Så kan vi ta en nyårskö i någon stor systembutik. Då borde ju någon i den vet om hur strypsex är. Någon annan önskar mest av allt just att den visste det. Och någon tycker att HQ-bankschefen har fått korrekt betalt. Och någon äger just den här konstiga boxen med Ledins kompletta 80-tal. Och någon annan har köpt någon fånig grej man just har skrattat åt. Som jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Filosofiska frågor här. Så. Vem köper tyska schlagers när man gör reklam för det? Vem ser på usla filmer bara Britney Spears är med? Vem spelar Smokey-låtar hemma när de har partaj? Vem far till Götet för att se på Bingo Lotto live? Vem tyckte Michael Jackson var en man med klass och stil? Vem tar ett lån och smäller allting på en sprillans bil som tappat halva värdet bara man kör därifrån? Jo, de jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Vill man bli både stark och smal utan att göra något kan man visst köpa någon slags bälte från TV-shop. Och om man äter chips vid TV:n och har detta på blir man en sån här tvättbrädesmodell fast mera mätt och så. Är detta skärp en raffinerad form av trolleri? Eller finns det något annat bälte man får större hjärna i? Finns det något sånt som funkar? Tänker jag beställa 2. För jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på.
Det är lätt att garva åt andra, eller hur? Man liksom idiotförklarar sin omvärld och så går man in i ett rum där det inte finns en spegel och tycker att man är lite bättre än någon. Så kommer man in i ett rum där det finns en spegel, så tittar man in och så upptäcker man att det är lite sanning med modifikationer där. För själv så sitter jag då här stressad vid ett stökigt bord med häcken i en vagn och ser på att jag borde gjort och allting som jag gjort för sent och allt som skitit sig. Som sann bohem vi har en bön om disciplin i mig. Men det ligger dammråttor av taxstorlek i alla hörn och klockan går och hinner säkert före mig till dörren. Men som en zombie utan egen vilja sitter jag och tror att allt liksom ska ordna till sig själv en dag. Så jag ser på någon som inte gör någonting där i sitt hus. Jag tänker på sånt här tills natten gått och det blir ljust. Och då så har jag ändå målat in mig själv i samma rå som de som jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Så kan det gå. Aj, aj, aj. Livet är ett show.